20 en rätt linje går igenom punkterna 0 och negativ 2 och orton och a och är parallell med linjen y är lika med x dividerat med 2 plus 7 bestämt talet a. Parallell betyder att k1 är lika med k2. Jag tror jag måste ha verkligen mindre. Ska ta mindre då. Där. Det betyder att de måste vara lika, så vår k är 0,5. Okej, nu är det bättre kanske. Så, om vi har en rätt linje går igenom punkten. 0,2. Okej, så har vi k redan som är 0,5. Så vi ska leta efter m. När m redan är negativ 2. Så har vi m är lika med negativ 2. Nu kan vi skriva y är lika med 0,5x minus 2. Sen vi skulle leta efter a, alltså y är a är lika med 0,5 multiplicerar med orton minus 2. Då har vi 9 minus 2, alltså hälften av orton är 9. Så har vi a är lika med 7. Då går det bra.